begär att Frölunda ska gå ut och spela lite bättre på hemmaplan. Ni har ändå bara 0-2 underläge sista där. Det är väl en två bra byten där ni är på väg och nära. Men alltså, hur går alltså tankegångarna till laget? Det är liksom, kan man pusha på dem mer eller ska man bara tycka synd om sig själv att man har de här skadorna? Tycka synd om sig själv, Petter, då har man inte det jobbet jag har eller Joel Lundqvist har. Det är komiskt det du säger där. Det är nästan förnedrande att du ens pratar i de termerna. Jag blir riktigt irriterad. Ja, det var ju finns ingen jävel som tycker synd om sig själv, Petter, i det här läget. Vi vet vart vi ligger. Vi vill vinna varenda hockeymatch. Och vi vet att vi behöver spela mycket bättre. Men vi lyckas inte idag. Det är det jag säger. Att jag behöver hitta ett sätt att krama ur mer av mitt lag. Okej? Okay?